they haven't shown us them for more than an hour. Det är inte en avancerad rätt utan det är helt enkelt rört ris. Men innan man rör runt riset så lägger man lägger ofta riset, eller alltid lägger man riset i en skål. Och sen så toppar man det riset med olika, som jag pratar om, banchans, det vill säga, eller namul som det heter när det bara är grönsaker. Och då är det olika...
Thank you.
Searching for things unspoken, we can't hold this token.